Och vi ska lira några instrumentala hitlåtar nu. Den första är faktiskt en sånglåt ifrån en musikal ifrån 30-talet som är från Snövit och de sju dvärgarna. Och den heter En dag är prinsen här på svenska, men Someday my prince will come. Och sen så gjorde Miles Davis denna låten känd på 50-talet när han spelade in den. Och så tänkte vi, den vill vi spela ikväll. Och då måste vi, vad sa vi? Ni får vara med på repet här nu. Men vi sa att vi börjar med ett F som en pedalton, liksom ett tag. Då snor vi deras intro, så känner ni igen den kanske. Just det, det är den. Och sen så spelar vi låten och så ses vi efter ett tag. Spela.
ska även erkänna att Someday My Prince Will Come, det var den första MP3-fil som jag laddade ner illegalt med Toots Tillemans. Det kan ha varit sommaren 2002 eller något sånt. Då var vi alla unga och lovande. Och i alla fall, då var det som att jag hittade en massa Toots musik och så gick jag till stadsbiblioteket i Lund och lånade skivor med Toots och fick även tag i ett kromatiskt munspel. Inte på biblioteket, jag ville inte låna det, jag gick och köpte mig. Men det var i alla fall den här låten, Someday My Prince Will Come, startade en hel del av min munspelsbana kan man säga. Och fick ett nöje att få lira den med er. Evan Svensson vid gitarren. Filip på bas. Yeah.